ett stort band. Som arrangör för konserten står stiftelsen Tim Bergling Foundation som stödjer förebyggande insatser mot psykisk ohälsa och självmord bland unga och unga vuxna. Pray till the lights come on, and
Don't you feel like you've just been wrong? Yeah, you come to raise me up when I